Do you know why our organization is so strong? No. We have loyal soldiers. Alla rotor läggs. En kollega från forensiska sektionen har blivit rånad och nedslagen inne på polishuset Skånegatan. Vår familj är hotad. Du får inte göra någonting fel nu, förstår du? Vakthavande befäl har beslutat om lockdown. Och så en polis. Bara en polis kan röra sig fritt i huset.